Så, då ska vi samla ihop oss för att bege oss västerut på kartan. Vi ska till Filipstads kommun och Långban, där Värmlands museum tillsammans med Filipstads kommun och ihop med Riksantikvarieämbetet har bedrivit ett projekt där nyanlända utbildats och praktiserat kulturmiljövård och besöksmålsutveckling. Och det ska Susanne Berggren från Värmlands museum, numera Filipstads kommun, men i det här projektet har hon jobbat Värmlands museum, och Jim Frölander från Filipstads kommun berätta mer om. Ni är välkomna på scen. Tack så mycket. Tack. Tack. Så. Hej. Spännande att vara här och lite nervöst, men det ska nog gå bra. Vi ska berätta om det här projektet som vi har jobbat med från april. Och rent praktiskt så tog det slut förra fredagen. Mm. Och nu håller vi på och skriver en bok, en slags skrift som ska ges ut av Riksantikvarieämbetet. Den kommer ut i februari, 1 februari. Och här har det korrigerats. Vi tänkte börja med en filmvisning. Vi hade insynsrådet på besök på det här projektet. Och de föreslog att vi skulle göra en film för att berätta på ett annat sätt om projektet. Så vi börjar med den, så har vi den som utgångspunkt. Kortversionen. Kortversionen. Är det din maka hade jobbat här i gruvan? Han, ja. Han var smed i gruvan, ja. Precis. Min maka har jobbat här. Han har också jobbat här. Elektriker här. Han var elektriker? Ja. Ja. Och nu i sommar så har ni varit ute och promenera. Och vad har ni sett då? Jag ser att byn har levt upp väldigt bra. Förändras. Ja, det är väldigt fint. Vad är det som har hänt då? Det är mycket som har hänt för mig, menar jag. Jag kommer... Det har blivit öppna landskap. Ja. Om 10 år tror jag Långban kommer att bli en blandning av kulturer. Olika kulturer, olika folk som känner sig engagerade. Hej Susanne! Tjena Kidane! Tjena! Hallå Tisbogabber! Ja, bra tar den här Lombonsgågen. Idag, mycket jobbar bra. Men jag kollar tillbaka nu, efter 6 månader, vad vi har gjort. Vi har ett team. Islamik och katolik. En han arbetar tillsammans in en bra manier. En älskar arbetar tillsammans också nu. We have created a team. Innan sommaren visste jag inte att det finns någonting som heter Långban. Vi som är föreningar, ideella föreningar i Filipstad, vi ska vara med och hjälpa till den här personen som ska uppleva den här platsen. Så vi alltid finns. Man tog upp sten ur gruvan. Mm. Titta på den, vill vi ha good? Ja. No good. Ja, vi har kunnat visa våra gäster, se platsen lever, platsen är värd att besöka, platsen är värd att lyftas upp. Det är det man håller på här. Och säger folk, vad gör ni då för någonting? Och då har vi kunnat berätta om det här projektet så långt vi har känt till. Kommer vara kvar i Sverige. Ja. Ja. Och jobba. Och jobba. Ja, inte sitta hemma. Det är inte bra. När sitter hemma varje dag jag råkar. 5 paket, 6 paket varje dag. När börjar här, sluta råka. Den här platsen kommer att hela tiden vara en jätteviktig minne för mig själv. Som en person, som en person som har jobbat här i Långban under 6 månader. Det var inte så lång tid, men ändå det var jätteviktigt för mig. Jag är säker att alla som fick jobba här eller praktisera här, alla deltagarna känner så att de är
arrangerade det här. Engagerade. Ja. Inte så lätt att lära sig jättemycket språk på en gång. Det där var lite intryck från vår sommar. Det här är kortversionen av filmen. Vi skulle hålla på den långa versionen tills vi släpper skriften. Så den 1 februari då kommer det finnas en längre variant med lite fler intervjuer också på hemsidan, Värmlands museets hemsida. Vi ska försöka reda ut lite vad det är vi har gjort och varför. Här står det fel, det står mellangräns. Jag tyckte i och för sig att det var en intressant felskrivning, men övergränser har vi skrivit i projektet. Från flyktingmottagande till samhällsdeltagande. Och det här är en del av gruvuppdraget. Vi börjar med att kolla vart vi befinner oss. Så ska vi ta tag i de andra bitarna sen. Vi har varit på Långban. Det är en plats som vars förutsättningar bildades i ett vulkanutbrott för en väldans massa år sedan. Det är det som har gjort att det är en sån fantastisk mineralartsrikedom. Det är den tredje mest mineralartsrika platsen i världen som vi befinner oss på. Och det är naturligtvis en av förutsättningarna för gruvindustrin. Och det har varit gruvdrift från 1500-talet fram till 1972. I olika former såklart med den tekniska utvecklingen. 1972 så blev det här en kulturmiljö. Det ägandeskapet togs över av Värmländska industriminnesföreningen. Och det var en ganska stark ideell aktivitet på platsen. En filmförening, det var fester i kalassalen, det var midsommarfirande. Det var en vävstuga, alltså de här tomma lokalerna togs i anspråk av civilsamhället och lokalbefolkningen. Sen så började en stor utflyttning från orten eftersom naturligtvis arbetstillfällena försvann och mycket av gemenskapen kring det. Och befolkningen åldrades och vården har skötts väldigt mycket genom AMS-insatser under åren. 1991 så gick Värmlands museum in och blev ansvariga för att bedriva verksamheter. Och Långban har också varit en kulturmiljö som har varit en del av Bergslagssatsningen som många här inne säkert vet mycket om. 8 år tror jag det är tills nu som det har pågått. Som har handlat om att utveckla platsen som besöksmål. Och den verksamhet man bedriver är utställningar, mineralutställningar. Utställning om John Eriksson framförallt som föddes på den här platsen. Det är guidningar, en del programverksamhet, inte jättemycket. Det är mineraljakt och skattjakt och det finns konst. John Eriksson-gården är en del av den här platsen. Och det var där John Eriksson föddes. Det är han som har framhållits mest. Han har en egen utställning och monitor. Hans bror var också viktig, Nils Eriksson, som byggde ut stora delar av järnvägssystemet och slussar bland annat. De hade också en syster som har givit namn till gästgiveriet som finns här nu. Anna Carolina. Det här är uppdraget som vi fick i samtal med Riksantikvarieämbetet. Kan vi tillsammans utforska hur den här miljön kan vara en resurs som kan bidra till etableringen av nyanlända. Och om vi har pratat lite om platsen nu så ska vi titta lite på vad vi menar med etablering och nyanlända. Ja just det, då kom jag in i bilden. Jag jobbar som integrationskoordinator i Filipstad. Det är en ganska intressant bild som finns i eller håller på att skapas i Sverige idag. Ända fram till 2010 ungefär så
skedde ju liksom nästan all invandring till de 10-15 storstadsregionerna. Sen efter 2010 och fram till nu så har nästan alla flyttat ut på landsbygden. Eller flyttats till landsbygden, kanske vi ska säga. Och det skapar ju sina kommande, nuvarande och kommande problem. En del kallar dem för utmaningar, jag brukar kalla dem för problem. För det innebär en hel del saker. Jag menar, det vi ser i storstadsområdena idag kan man med största sannolikhet faktiskt anta att det kan nog hända även på landsbygden. Det har kommit lika mycket folk de senaste 3 åren till Sverige och ut på landsbygden som det har kommit från 1996 till 2010 i storstäderna på 3 år. Så det är otroligt mycket folk. Och det sätter saker på sin spets i mångt och mycket när det gäller skola, arbete. Jag hörde någon som sa språk, arbete, kultur. Språk ger vi dem inte, det kan vi konstatera. Arbete, det ger vi dem inte heller. Det visar nog tyvärr statistiken. Så förhoppningsvis så kanske vi kan ge dem lite kultur då. Och kanske den vägen ger dem språk och arbete. För någonstans har det gått snett i det här landet. För vi hanterar inte den situation vi har på ett professionellt och bra sätt. Filipstad. 10 500 invånare. Avfolkningsbygd har det varit. Nu växer den ganska mycket så det knakar, kan man nästan säga. Vi har rätt mycket nyanlända, mycket folk på flyktingförläggningar. Vi har haft långt och stort mottagande över lång tid. Så vi har ju samma siffror som man har i Libanon ungefär, befolkningsmässigt. 25% flyktingar nästan. Och det är ju inte så roligt för att över 90% av de här hamnar i försörjningsstöd efter 2 år. Och det är inte bara Filipstad, det gäller faktiskt hela landet. Det är nationella siffror. Och försörjningsstödet i Filipstad har ökat med ungefär 400%, vilket för en liten kommun innebär konkurs i princip. Och samtliga system är enormt överansträngda. Skola, överfulla skolor, svårt att få tag i lärare, har inte lokaler. Det är 4-5 års väntetid till folktandvården. Lite sån här. Det är liksom den verklighet vi börjar i när vi börjar med långbanprojektet. Men samtidigt så finns det väldigt mycket att göra och vi gör väldigt mycket. Bakgrund så här, det är en väldigt konstig verklighetsuppfattning ibland, för att man pratar ju om flyktingkatastrofer och kriser och alla såna här saker. Och de här begreppen som finns när man sitter på förläggning och söker asyl och när man är nyanländ och ska etableras och när man är nyanländ eller vad man nu är för någonting i statistiken. Så är ju ändå så här att de som hamnar på, flyttar till Sverige eller flyr till Sverige, de hamnar allihopa på en flyktingförläggning någonstans ut på landsbygden som ägs av någon privat entreprenör som Bert Karlsson eller någonting sånt. Och det är därför landsbygden har fått så många flyktingförläggningar, för där finns det ju tomma lokaler. Och då händer det statistiskt sett så här att 70% av dem som bor på en flyktingförläggning kommer att flytta till den kommun som flyktingförläggningen ligger i. Det kallas för egenbosättning. Det är därför så många flyttar till små orter, för att det är där flyktingförläggningarna ligger. Och då när Migrationsverket då har haft dem i sin vård, kan vi väl kalla det för, i 1-2 år ungefär, medan de har utrett det och pacificerat dem riktigt ordentligt, så kommer de in till Arbetsförmedlingen och ska då under 2 år etablera sig i Sverige. Och planen är ju då att du ska lära dig svenska, du ska lära dig om svenska samhället och du ska börja jobba. Det är planen. Och det har inte riktigt fungerat. Det har inte fungerat historiskt och det har inte fungerar inte idag. Och sen när man har varit i etableringen i 2 år och blivit försörjd av staten, så är det kommunens ansvar att betala försörjningsstöd för de här individerna. För det är där de hamnar.
oavsett om de är läkare eller om de är snickare, så är det där de hamnar. För att det är väldigt, väldigt svårt att etablera sig i Sverige. Vi har väldigt höga trösklar. Vi kräver till exempel att man ska ha en gymnasieutbildning för att diska. Man ska ha en gymnasieutbildning för att städa. Man ska ha en gymnasieutbildning för nästan allting. Så jag föreslog faktiskt mitt kommunalråd att för att sänka försörjningsstödet så kanske man skulle införa ett krav på att man ska ha 3 år bidragsteknisk på gymnasiet för att få försörjningsstöd. För det är ungefär så vi hanterar de resurser som har kommit till det här landet. Vi behandlar dem som offer, vi behandlar dem inte som resurser. Och det försöker vi i Filipstad vända och vi lyckas faktiskt. Det går faktiskt riktigt bra. För det går att göra. Till exempel, vi ser ju att vi har ett stort behov av personal i äldreomsorgen. Så har vi ett krav i äldreomsorgen till exempel att alla måste vara undersköterskor. Fast sen så när vi tittar på vilka vi anställer så är det ju nästan väldigt, väldigt få som är undersköterskor. För det går ju inte att få tag i. Men samtidigt så anställer vi inte in då våra nyanlända. Eller de är ju inte ens nyanlända. De kommer att vara här i 5 och 10 och 15 år också. För att de inte har gymnasieutbildning. De har inte undersköterskor men de har heller inte gymnasieutbildning. Men du måste i alla fall ha gymnasieutbildning för att kunna jobba som vårdbiträde om du inte är undersköterska. Varför vet jag inte. Men så är det. Så då har vi lagt en utbildning kallar vi det för. Vi tar in 30 personer som vi ger en omsorg basic kombinerat med vårdsvenska. De lär sig nödvändig svenska. De kan inte böja alla verb eller prata grammatiskt riktigt om ångmaskiner eller hyrkuskar. Jag har en fru som är från Sydafrika. Hon läser svenska som andra språk. Och får då läsa en Strindberg-novell från 70-talet eller från 1870-talet någon gång. Där man då, där ord som hyrkuskar och sådana här väldigt väl ord som man behöver verkligen använda finns. Så att ibland så kan man ju undra på vad är det för svenska vi lär ut och vad är det för svenska som man egentligen behöver. Kom ihåg pappersbruket i Grums. Så kom det in massa finländska invandrare på 60-talet som skulle komma hit och jobba. De kunde ju inte ett ord svenska. Då hade man ju problem med säkerheten. Liksom i kulvertarna så kom ju truckarna åkande och kunde ju även finna bli påkörda. Då satt man upp en skylt så här. Varo trucki. Så stod det så här. Varning för trucken. Så var det klart. Och på något sätt så försöker vi också göra samma sak här. Vi fokuserar på fel saker. Om det är säkerhetsinstruktioner som någon måste kunna för att jobba, då kanske man kan skriva det på somaliska. Det blir inte hela världen. Liksom. För då kan de ju det och så kan man ju inte skylla på det längre i varje fall. Vi sätter upp enorma trösklar överallt. Och det gör vi även faktiskt i er verksamhet. Jag går in lite här. Gör det. Ja. En av de här trösklarna handlar ju om, du har varit inne på det, språk. Och det vi identifierade var att kompetensbedömningen som görs ofta, i alla fall när det har varit så här tryck, stort tryck, det har skett genom samtal i grupp för många av dem som bor i Filipstad. Och då har det varit en grupp där man har pratat många olika språk och där det inte har funnits tolk. Vilket gör att du kan gå utifrån en kompetenskartläggning och då ha ett uppdrag att söka jobb inom ett yrke som faktiskt inte alls har någonting att göra med den svenska arbetsmarknaden och hur vi definierar det yrket. Så ett av de behoven var att se hur kan vi göra kompetensbedömning på något annat sätt än att försöka prata på ett språk om en yrkeskontext som vi inte har en ömsesidig kunskap om. Kan vi jobba praktiskt med det? Mm. Vi fick en fråga utav Länsmuseet och Riksantikvarieämbetet om den här frågan som ställdes. Kan man använda kulturmiljöer i integrationsarbetet? Och våran fråga var ju så här att hur menar du nu? Vad har vi för mål? Vad har ni för mål? Vad har Länsmuseet för mål? För det är ju en hel del målkonflikter, kanske. Men vi kom faktiskt fram till att vårt mål i kommunen, enda målet vi har, det är att fler ska in i egen försörjning. Man kan prata om
litteraturkanon och svenska språk och alltihopa. Men den svenska kulturen är klippte och skaffa ett jobb, ungefär. Det bygger väldigt mycket på att vi själv ska försörja oss, att vi själv ska ha egen makt. Så att vi försöker att göra det. Sen spelar det ingen roll för oss om man försörjer sig på somaliska eller arabiska. Bara man på något sätt bidrar till sin egen utkomst. Och vi måste också öka gemenskapen i samhället. För samhället är på väg mot en tudelning. Skolan till exempel. Fler elever får högsta betyg. Fler elever får absolut sämsta betyg. Arbetslösheten. Nästan 0% svenskar arbetslösa. Hela arbetslöshetsstatistiken består av nyanlända. Det här är också stad- och landperspektivet, gettofiering, etc. etc. Vi går mot en tudelning, därför är det jätteviktigt att vi måste försöka få ihop det här samhället. Kommunens behov. Vårdbehov i kulturmiljön. Landskapsvård och byggnadsvård. Finns inga resurser för det. Väldigt, väldigt lite ska jag säga. Det är ju föreningen Värmländska industrimännen som industriföreningen industriminnen, ursäkta, Värmländska industriminnen som söker pengar hos länsstyrelsen för att göra de mest akuta insatserna. Värmlands museum var intresserad av hur kan vi möta den här målgruppen? Behöver få in mer kunskap i verksamheten om målgruppen och dess relation till kulturmiljö. Och att bredda verksamheten då underförstått. Och lägger man ihop de här behoven så formulerar vi ett projekt. Vi utgår från kulturmiljön, från behoven hos Värmlands museum och behoven hos kommunen. Och då är det både så att säga förvaltningen och medborgarna. Vi skapar en yrkespraktik som får fungera som en praktisk kompetensbedömning i landskapsvård och byggnadsvård. Och vi jobbar med besöksmålsutveckling. Det var planen. Och så här har vi gjort. Vi började med praktikanter och en handledare som ni mötte, Jeroen, från Belgien. Och vi börjar väldigt enkelt. Vi har inte en hög språknivå i de här mötena hos praktikanterna. Så vi börjar med någonting som är ofarligt, inte motorverktyg direkt, utan saxar. Vi försöker hitta en struktur i verkstaden. Vi etablerar en verkstad för det första. Det fanns inte riktigt i ordning när vi kom. Och vi skriver, vi har språkträning, vi markerar allting. Och allt eftersom vi ser genom det här görandet, vad funkar inte, så går vi vidare. Man lär sig hantera motorverktyg. Man lär sig också sköta dem. Och så småningom så blir det också en utbildning med validering. 7 personer har fått röjsågskort under den här sommaren. Och det händer grejer i kulturmiljön. Så där såg det ut när vi började. Och så småningom så kom det här fram. Och vad är det här då? Men det här är ju en räls. Det är en räls som har förbundit olika gruvmiljöer i den här regionen. För de har ju varit en del av Uddeholmsbolagen, tror jag det är allihopa. Och det har funnits kontaktytor där. Dessutom så börjar vi möta människor, för nu kom det promenörer igen på den här gamla promenadstigen. Lokalbefolkning som började berätta saker för praktikanterna när de var ute och jobbade. Och de var jätteglada, för det har varit en vandringsled här förut, men inte på många år har den varit öppen. Och då började vi fundera på, vi kanske faktiskt ska göra en vandringsled då. Återupprätta. Sagt och gjort. Vi fick då också tillfälle att måla och börja med det. Och att slå i stolpar. Och det fina med det här är ju att man liksom under tiden man röjer sly så börjar man... Först var det ingen som visste vad en varphög var. Ni såg också hur Mattias försöker förklara. Vad är det här? Varför är vi här? Varför ska vi liksom ta bort de här träden? Varför ska stenarna synas? Och allt eftersom man jobbar med det så framträder naturligtvis den historien. Precis som att spåren kommer fram. Och man börjar förstå att jaha, det här är... Dels kanske utvecklat av han som är född här, Nils Eriksson. Men det är också gjort av ett material som jag producerat på den här platsen.
Och den här vandringsleden sen, den bygger ihop hela platsen på ett jättespännande sätt. För i anslutning till gruv- och kulturbyn så finns Tibergs udde som är ett naturreservat. Alltså en plats som vi bevarar så som någonting ursprungligt. En natur, orörd natur. Och det är den som ligger till grund för gruvindustrin. Alltså den här artsrikedomen visar sig i form av växtlighet på Tibergs udde. Och gruvorna har ju exploaterat den naturmiljön. Och vi bevarar den som en sån, som ett industriminne. Och på andra sidan, nämligen där vi har varit och röjt sly, det är ett oskyddat område. Men det är faktiskt effekten av den industrin. Där är samhället. Där har du den gamla skolan. Du har ett sågverk. Du har likboden. Du har en ishockeyrink från ganska närhistorisk tid. Gamla herrgården, dammen där de odlade karpar förr i tiden. Och sen rälsen såklart, som är en produkt av det som man har gjort i Långban gruv och kulturby. Och den här leden blir då en led som går på östra sidan, det vill säga det levda samhället, det levda livet. Och som knyts ihop med leden som går på den västra sidan, Tibergs udde, naturreservatet. Och på så sätt så kan man faktiskt promenera från naturresurs som är en förutsättning för gruvindustrin, som är en förutsättning för utvecklingen av det svenska välfärdssamhället. Så det liksom växte fram på ett väldigt fint sätt. Och parallellt så jobbar vi då mera inriktat. Det blev ju en produkt såklart, vandringsleden, som kan tas i anspråk av alla besökare på platsen. Men vi jobbar också inriktat på besöksmålsutveckling, och då har jag Rima till min hjälp som projektassistent. Som har varit i Sverige 3,5 år tror jag när hon börjar hos oss. Och som kan arabiska. Som känner många i stan och som har en bror hos sig som är asylsökande. Som känner många i asylboendena. Och vi kan naturligtvis använda oss av hennes kunskaper. Med hjälp av henne och så vägvisaren som är en kommunal resurs, språkstödsresurs, ofta i kontakt med myndigheterna, så får vi ju liksom tag i hela målgruppen. Det är informella kanaler, det är språkkunskaper som vi kan ta i anspråk. Och vi beslutar oss ganska tidigt att vi ska ta och arrangera bussar och ett slags utflyktspaket till Långban. Vi vill förbinda Värmlands museum i Karlstad med Långban, liksom göra tydligt att det är en del av samma verksamhet. Man kan åka ut från Karlstad via Kronoparken och så Filipstads busstation till Långban. Där finns det ett program och sen kan man åka tillbaka. Jätteenkelt att ta sig ut. Och det var mer viktigt än vi trodde. För det är inte så himla lätt att ta sig till Långban. Tillgänglighet. Utifrån det det så vill vi berätta om det. Då får vi berätta om det på arabiska. Och då hade vi också en praktikant i grafisk design eller formgivning som vi fick använda oss av. Och då fick vi hitta på nya sätt att kommunicera såklart. Och det här följer väl inte mallarna för grafisk design på Värmlands museum. Men man tar vad man haver och det här gick hem. Efter att vi hade tagit deltagarna med på ett midsommarfirande som arrangeras i kalassalen på platsen, så frågade de, hörrni ni, vi har ju faktiskt en högtid som kommer upp här snart, Eid al-Fitr. Kan vi inte fira den också på den här platsen? Ja, så det kan vi ju göra. Det ligger liksom i traditionen. Tror du det kommer någon då? Sa jag till Rima. Ja, vi kan satsa på att fylla bussen, 50 pers. Och med hjälp av alla de här informella kanalerna, civilsamhälle, föreningsliv, lite experimentella informationsaffischer och flyers, så blev det alltså 689 besökare på Eid al-Fitr. Och det var oss nästan övermäktigt kan man säga. Men det var ju fruktansvärt roligt alltså. Det var en katastrof egentligen arrangörsmässigt eftersom vi inte mäktade med. Vi hade ju beställt en buss. Vi visste inte hur många som ville åka i bussen.
Vi satt 2 dagar innan det här arrangemanget skulle genomföras och planerade. Liksom, har vi allt nu vad gäller mat? Har vi tillräckligt mycket? Och vad ska det vara på tallriken? Och så dimper ner en kvinna från Arbetsförmedlingen. Så, men jag har 50 anmälningar. Jaha, har du tagit emot? Ja, visst, de kom till mig och anmälde sig. Och så ringer en annan så här, somalisk tjej som verkar känna alla. Ja, det kommer 70 pers från somaliska communityt. Så. Ja, vad gör vi då? Vi har inte så mycket mat. Vi har planerat för 200. Så här, ja, men vi kan köra korv till barnen. Då har vi liksom dubblat. Så här, är det någon som kan laga mat? Frågar vi så här, somaliska. Nej, ja, men vi kollar lite. Vi kan ju inte säga nej till hela somaliska communityt i stan. Liksom. Så hur som helst, vi körde. Och vi fick liksom, bussen fick pendla. Herr Anas, han bodde på hotellet som de kallar flyktingförläggningen inne i stan. Han lagade mat, en kock från Libanon, så det stod härliga till. Mera informationsexperiment på diverse språk. Det är arabiska, somaliska och tigrinja som är de stora språken i Filipstad. Herr Jim i hög form. Det var svettigt den dagen. Vi samarbetade med Anna Carolinas kök. De sa, vi tänkte så här, men vi är i kalassalen liksom. Vi ska ju bjuda på mat. Vi kan ju inte vara i närheten av restaurangen. Så, men varför då? Det är klart att vi vill att det händer här. Liksom. Ni ska vara i våran trädgård. Så vi var i värdshusets trädgård och serverade gratis mat. Men så då kan väl ni ta kaffet i alla fall. Så att de får någonting. Det var inte lika mycket tryck där. Men de var med och de var otroligt generösa i sitt samarbete. Vi hade musiker från Karlstad som kom in, också ideellt, spelade musik. Vi arrangerade hoppor, det här är en högtid för barnen väldigt mycket, så det skulle vara aktiviteter för barnen. Det här har de övertagit, en självorganiserad på eftermiddagen ansiktsmålning. Det var först en kvinna som höll i den, men det blev invasion. Och sen blev det lite spontandans sent på eftermiddagen. Man hängde runt på olika ställen i miljön. Umgicks. Många ville bli fotograferade. En högtid och det är en vacker plats. Och det var länge sedan man kanske hade firat Eid al-Fitr sedan man hade flytt. Många familjer, otroligt mycket familjer. Hon var också med och lagade mat. Och det här är roligt. Nu möter vi slyröjningen igen. Det här är Kidane som är en praktikant. Och Teklo. De kommer från Eritrea och är kopter. Så de brukar inte fira Eid al-Fitr. Men de ställde upp ideellt. Och var medarrangörer den här dagen. Så Teklo körde buss, minibussen. Och Kidane skötte parkeringen. Och var liksom värda. Det här var ju också deras arbetsplats. Och de som hade fixat vandringsleden och de som hade klippt gräset. Så de var där så välkomna. Här har vi Rima. Möten. Vad händer om man liksom släpper iväg en boll? Hosama bor i Karlstad. Vi samarbetade ju med Karlstad också. Afghanska föreningen där och också syriska. Så då, hon kom också in. Då hade hon passat på att ta med sig sin syster som har hamnat i nordvästra Norge. Men så hon kom för att fira Eid al-Fitr på långban. Och det visar sig att Rima och hennes syster, de är ju studiekamrater från universitetet i Damaskus. Visste de inte. Men det hände massa möten. Det här är Anas, kocken som blir fotograferad. Filipstads tidning. Han har nu uppehållstillstånd. Och med sista bussen så kom regnet. Jag hade tur med vädret. Det var en fantastisk dag, kaotisk, men jättefin. Och efter det så kan jag säga att alla i Filipstad visste vad långban var. Eller i alla fall att det fanns någonting som heter långban. Man var välkommen dit, särskilt på lördagar. Då fanns det en buss. Så vi hade besökare varje lördag. Ofta alltså jättemycket i samarbete med civilsamhället. Antingen informella grupper eller föreningar. Man måste umgås. Det går liksom inte bara att komma ut och så gå med på en guidad tur. Vi hade guidning på arabiska då varje lördag också.
Utan de ville umgås. Så mycket grill blev det. Och det här är också rastplatsen som vi har gjort ordning då vid stranden. Genom projektet. Det finns också sittplatser där nu. Mohammed, som ni såg i filmen också. Jobbat jättemycket ideellt. Och vi promenerar på den nya vandringsleden. Med de här grupperna också. Och berättar, såklart. Och det vanliga utbudet av utställningar tar vi också del av. Och de här guidningarna som vi gör tillsammans med ordinarie guider och Rima som utvecklar liksom guidningen på arabiska och svenska parallellt. Och då har vi jobbat med yrkespraktik. Människor har en möjlighet att få validering, att få kompetenshöjning. Vi har jobbat med besöksmålsutveckling. 800 personer ur målgruppen på 2200 någonting har kommit ut till Långban i sommar. De flesta hade ingen aning om att det fanns eller att det var en plats som man liksom kunde åka till eller fick komma till. Jättebra. Men vad är det viktigaste egentligen? Är inte det de här frågorna? Är inte det när Kidane går omkring med antikvarien som egentligen pekar på putsen och så ser man, men vad är det där? Vad är det där? Frågar någon. Ja, men det här är slaggsten. Det kommer ju upp ur, vi hämtar stenen nere från jorden och så hettar vi upp den i hyttan och så kommer det ut järn och så kommer det ut slagg. Det här finns ju i hela Filipstad, hus som är byggda med det här. Ah, då börjar man göra en koppling. De här frågorna och att man faktiskt också, var faktiskt han som sa det också. Jag kände mig väldigt stolt när jag kom tillbaka till platsen som turist. Och vi gick runt och berättade om vårt arbete om platsen. Och andra såg det. Då blev jag stolt över mitt eget arbete på platsen. Och man skriver in sig som en del av historien i den här platsen. Och om man frågar lite om delaktighet och ägandeskap så undrar jag, vem äger? Vem äger mest? Är det Riksantikvarieämbetet? Eller är det Mahmoud? Han hittar en annan koppling. Han är snickare. Han är jättestolt över sitt yrke. Och när vi förklarar lite vad förutsättningarna var för gruvindustrin så ingår ju liksom våran skog och trä som en energikälla. Och trä, vet ni. Det svenska träet har ett otroligt gott rykte. Det är bra virke det, tycker de i Syrien. Och det tror jag är det han berättar för er här. De här äger också. Det var de som var med i kärntruppen som arrangerade Eid al-Fitr. Största utmaningen har varit tillgängliggörande. Folk kan inte ta sig ut till platsen. Abdullahi ville komma ut på Eid al-Fitr. Jag sa, bra, hur många är ni? Jag tar med mig familjen. Vi kanske kan komma tidigare i minibussen. 16 stycken. Ja, det blir 2 minibussar. Det funkar inte. Han har inget körkort, de har ingen personbil. Bussarna går inte. Hur tusen ska man komma ut till Långban då om man ens vet att det finns? Det är en jätteutmaning. Och det löste lördagsbussarna och vår minibuss ganska bra. Språket, informationen. Museet var inte van att ge ut liksom infoblad på arabiska eller tigrinja. Man förväntar sig kanske att folk går in på hemsidan och läser, men det gör inte de. Du måste snacka om det i den orientaliska matbutiken, på vägvisaren, på vårdcentralen, på arbetsförmedlingen. Det måste vara där människorna är. Det här är en jätteutmaning. Innan dess spelar det ingen roll vad vi har för program där ute. Vi måste liksom möjliggöra för människor att faktiskt sätta sin fot på platsen och veta att man får det. Vi har inte mycket tid kvar, Jim. Alltså, våran slutsats är det här. Ja, väldigt mätbart. Kulturmiljön kan vara en jätteresurs som den liksom praktiska plats den är i. Första steget i etableringsfasen som den är liksom formulerad av myndigheterna. Kompetensbedömning praktiskt. Det kan också vara en resurs kulturellt och alltså i den kulturella och sociala etableringen. Det finns inte formulerat från myndighetsnivå, men kan vi inte göra det? Det är en jätteviktig del.
Vi tror på det här. Vi måste jobba tillsammans. Tillsammans med varandra. Tillsammans i byn. Tillsammans mellan museer, kommuner, myndigheter. Då går det att skapa resurser som möjliggör det här arbetet. Och det är okej. Det är okej att någon är där för att man vill komma närmare arbetsmarknaden. Det är okej att någon är där för att träffa kompisar. Det är okej att någon är där för att man är superintresserad av historia. Allting kan faktiskt samsas på den här platsen. Och man får del av det, även om man kom och firade Eid al-Fitr. När man väl var där så börjar man ju se sig omkring och titta, vad är det här för plats? Börja fråga, ställa frågor. Och så kommer det liksom, som ett brev på posten. Så här går vi vidare. Vi fortsätter jobba med besöksmålsutveckling. Vi vill fortsätta jobba med civilsamhället. Och hur kan man utveckla de här språkstöden som ni har jobbat med på vägvisaren? Kanske som är en slags... Man kan både ett svenska och ett annat språk. Tigrinja, arabiska och somaliska är det ni jobbar med framför allt. Och man är en kontakt i relation till myndigheter. Kan vi utveckla den kompetensen också i museivärlden eller i kulturmiljöarbetet? Och byggnadsvårdsmässigt kommer vi gå vidare. Ja, det är någonting som vi har tagit fasta på. När vi var ute i Långban så såg man att det finns ganska stora behov att ta hand om de här byggnaderna. Och man kan också konstatera att det finns nog ganska stora behov på många byggnader i stora delar av landet. För det är ett stort problem. Hur ska man kunna ta hand om de här byggnaderna? Hur ska man få kompetent folk att göra det på rätt sätt? För det är inte alltid, även om man har pengar, som man riktigt får till det på rätt sätt alltid. Och den här yrkesgrupperna som till exempel håller på med fönsterrenovering, det är inte så många kvar. Och tillväxten i bland de jobbarna är inte heller så bra eftersom utbildningarna i finsnickeri och sånt försvinner mer och mer. Man har inga sökande nämligen. Vi har 2 minuter. Vad sa du? Vi har 2 minuter kvar. Vi har 2 minuter. Mm. Ja, vad bra. Så vad vi gör nu då, det är att vi börjar faktiskt med en certifieringsutbildning i fönsterrenovering ihop med en fönsterrenoveringsexpert. Vi gör ihop med museet, vi gör ihop med länsstyrelsen etc. etc. för att faktiskt få till den här kompetensen. Då kan vi också pröva folk. Utbilda folk och faktiskt så får de jobb också när de kan det här. Och vi får också sätt att specificera hur saker ska göras. För det är ju så man validerar kompetens. Man måste ju specificera saker in på minsta detaljnivå för att egentligen veta om folk kan det eller inte. Och det drar vi igång nu och det tror vi kommer bli väldigt bra. Och jag tror att fler länsmuseer borde haka på sådana saker. Så kan vi också använda våra nyanlända som den resurs de faktiskt är. För de är väldigt duktiga och de vill jobba och de kan jobba. Så att ni är välkomna att delta i det om ni vill. Mm. Där slutar vi. Ja. Det har varit jätteroligt och jätteintensivt att jobba med det här, kan jag säga. Och det händer saker. Släpp lös bollen så kommer det passningar åt alla möjliga håll. Får vi ta 1 eller 2 minuter om det är någon fråga? Eller hur det är? Jag tror att hon är prick. Ta en fråga i så fall. En fråga en om fråga. Det är någon som har. Slutkonferensen kan jag nämna. Den 1 februari på Färgfabriken. Och då kommer det här vara en del av hela redovisningen av gruvuppdraget som jag fattar 4 olika ben. Där är det bara 1. Så välkomna dit. Det finns information på Riksantikvarieämbetets hemsida om det. Då får ni får inte se långa filmen då heller.
Mm. Har vi någon som studsar med en fråga? Hur avlönades de och hur gick det försörjningsmässigt sen? Vi kan väl säga så här. Vi gjorde det ganska enkelt. Vi hade 1800 pinnar staket som skulle byggas eller bytas ut. Och de första 200 pinnarna kan man väl säga var upplärning. De nästa 200 pinnarna var validering av att du faktiskt kunde göra de här. Och resterande gjorde man med lön. Med betalning då. Och det är ungefär det konceptet. Det var rakt över. Och jag kan säga att det har gått ganska bra. Till och med Susanne har fått ett nytt jobb. Men det är flera av de här, jag tror det är 4 eller 5 som fyra. Har fått jobb direkt efter, vilket är otroligt bra kan jag säga. En del andra måste komma upp lite grann i svenska. Det är lite svårt när man är analfabet att få ett jobb. Alltså, det är faktiskt så. Mm. Va? En analfabet som har fått jobb. Faktiskt. Ja, han fick jag. Men det finns ju grejen att i den här etableringen som är beslutad, det finns ju pengar för det. Det finns ju faktiskt pengar som är avsatta för att vi ska göra någonting med dem, men som inte alltid används. Så det har varit YKB och vad den andra heter. Det är former av praktik. Det finns hur många insatser och åtgärder som helst som man kan använda. Så finansiering brukar inte vara det stora problemet. Utan det är långsiktigheten och tanken mot vad man ska som brukar vara det stora problemet. Det är samarbete med Arbetsförmedlingen. Så då har det varit, istället för försörjningsstöd så blir det en praktikersättning. 4 har vi också faktiskt anställt i projektet först under en 3 stycken under en månad. Ja, för att göra resten av staketet. Och sen är det faktiskt 4 som har fått jobb efteråt. Ja. Inte så mycket från lokalbefolkningen. Frågan var hur har konflikterna sett, om det har varit konfliktfyllt på något sätt eller kontroversiellt? Jo, det har varit konfliktfyllt. Fast inte övervägande. Det har inte varit konflikter med, ska vi säga, svensk invandrare. Men däremot har det varit konflikter kanske inom grupperna, alltså mellan grupperna av invandrare. Till exempel hade vi ganska djupa konflikter där jag sparkade allihopa när det var ramadan till exempel. För man kan inte gå omkring med en motorsåg i 30 graders värme utan att dricka på 22 timmar. Liksom, det går inte. Så då ställde jag, det är lite sådana konflikter som man måste diskutera, omförhandla. Du sparkade inte alla, men det blev en omförhandling. Det hände väldigt mycket kring ramadan. Och det visar sig att det är ju spänningar mellan naturligtvis olika grupper. Nyanlända är ju inte liksom en homogen massa, utan det är ju väldigt mycket nyanser. Och då börjar det bli spänningar mellan dels liksom olika religiösa grupper, olika språkgrupper, mellan män och kvinnor. Och det handlade också om praktiska liksom strukturer i arbetet, och det var ju faktiskt säkerhetsmässigt farligt att gå omkring med röjsåg eller motorsåg om det var svimfärdigt, det var varmt. Det var några som inte drack på 20 timmar. Då sa vi, men vi måste omförhandla förutsättningarna. Det slutade med att en slutade. Det var en som ville vara kvar, men som inte ville dricka alls. Men alltså, jag gör gärna annat under resten av tiden. Då var det liksom, okej, nu har vi förutsättningar för att jobba med det här just nu. Det var innan vi hade fått loss virket. Vi har inget annat att erbjuda. Men okej. Ja, men det kan vi väl göra. Det ryms liksom. Och de andra motsättningarna. Nu började folk dela lunchrum igen. Även om det var folk som åt och folk som inte åt, de kunde vara i samma rum. För det så, man, alltså, män och kvinnor måste kunna vara tillsammans. Och det får inte vara kränkande beteenden liksom, kring andra saker. Det var en konflikt. En annan konflikt var ju när alla de här anmälningarna kom kring AID. Så fick vi ju sätta en skytteltrafik på bussen, och liksom inte en buss. Och då blev det spänningar mellan det arabiska communityt och det somaliska. För då så ville de liksom ställa sig i dörren så här och sa, nej, vi ska på först. Ni får ta nästa buss. Vilket resulterade i att vi förlorade ungefär 50 somaliska personer som inte kom. Men det intressanta var att det kunde plockas upp av ett annat projekt som kommunen driver genom den här samverkan. Så nu har somaliska kvinnoföreningen startats för att de ska kunna bevaka sina intressen och liksom skapa resurser
för det som de vill göra. Mm. Så då har liksom en konflikt ändå kunnat förvaltas och föras vidare till någonting annat. Men varje dag skulle jag vilja säga har det varit konflikter. Hur hälsar vi var? Hur ska jag kalla dig? Ska vi tvätta fötterna på toaletten och då kan inte jag kissa? Nej, vi får ändra rummet. Massa sånt. Massa sånt. Tusen tack. Nu får vi avbryta. Jim och Susanne finns kvar. Tack. Tackar. Liten tala present från Visby här. Tack för jätteinspirerande föreläsning. Och det är bara positivt att det bubblar med frågor. Man får slita av det för senare. Nu är det lunch. Specialkost längst bakost. Men om mina information stämmer så är det vegetarisk lunch idag. Så har man bara vegetarisk som specialkost så kan man gå. Kan man välja vilken av de tre dörrarna man vill. Klockan 13.30 är vi tillbaka här. Klockan 13.15 börjar UGL-workshopen. Så ni som är inne i Harlem, så ni som anmält er till den får hålla reda på tiden.